Mörka moln tornar upp sig på den svenska själslighetens himmel. Men det är inget nytt. Det har hänt förut. Andlig beredskap kräver fri press. Här talas och skrivs det dagligen och stundligen i detta land om nödvändigheten av en stark andlig beredskap. Men ansträngningarna för uppnående av detta mål äger ju endast mening under förutsättning att våra styrande under tiden icke avhänder oss de värden som vi med insatsen av våra liv är beredda att försvara. Vart tid tjänar väl den enskildes andliga beredskap, hur väl utvecklad den än må vara, om regeringen har berövat landet dess främsta försvarsvapen vid den inre fronten, det bästa försvarsvapnet för den andliga friheten, en fri press. Vilhelm Moberg i Göteborgs Sjöhandelstidning idag för 80 år sedan. Och idag är det onsdag. Det är onsdag den 9 september. Och det minns han, då har det blivit dags för onsdagsmys. Ja, och som de flesta har märkt så stramar det till sig på nätet för de som likt Vilhelm Moberg säger som det är. Vilhelm Moberg, han blev ju naturligtvis åsatt munkavle av Per Albin Hansson, och han fick inte uttrycka sig i skrift hur som helst. Till exempel Rid i natt fick tryckas i Danmark. Låt budkavlen gå, den här ganska så kända romanen i svensk litteratur. Och han fick inte hålla tal i Folkets hus heller. Och ja, vad man kan säga är att den djupa staten, den fanns i Sverige redan då i icke ringa utsträckning. Och historien går inte ens igen, för den har alltid varit likadan. Och många tror att det här är något nytt då, tyvärr så är det ju inte det. Och vi har väl att ta vara på vårt, så att säga, själsliga arv i den änden också. Och det kommer naturligtvis bli, vi blir nödda och tvungna till att göra, och göra en ganska rejäl självbildsrevision. Det har vi tjatat om förut. Och först som sist så vill vi tacka för det jättefina bistånd ni ger. Det går verkligen framåt, kan man säga. Det här, och jättemånga aktiva som gör mycket för att dela det vi skriver och för att få folk, mer tittare på YouTube-kanalen och prenumerera på den, så att vi får ökad spridningshastighet. Det har aldrig gått bättre, helt enkelt, och vi är djupt tacksamma för de gåvor och bidrag ni ger på Swish och Patreon, och för att ni följer bloggen karlnorberg.se, alltså Palantir-bloggen, för fördjupningar. Ja, och vad har hänt då sen sist? Det har ju hänt en hel del, naturligtvis, och det drar som sagt ihop sig. Ni får gärna skaffa följare och folk som söker vänskap med mig då, Karl Norberg, och med Marcus Ljunggren på Facebook. Vi har nämligen blivit av med våra konton, och det har Mattias Andersson också blivit, men inte på samma sätt tydligen. Men hur som helst, så vi har i alla fall ett behov av att få igång de plattformarna mer, så hjälp gärna till i den änden också, så är vi djupt tacksamma. Vi kan konstatera att FN har tvingats erkänna att ett stort internationellt vaccininitiativ faktiskt orsakar utbrott av just den sjukdom som det var tänkt att utplåna. Och det kan man väl säga är ungefär dagens tema. Inte just det här med vacciner. Det kommer naturligtvis upp också. Men hur som helst, så att det kommer fram nu att det är hela tiden det omvända mot vad man har sagt eller utgett det för att vara.
Och det kan man säga är typiskt svenskt, den riktiga grova lögnen helt enkelt. Vi är en humanitär stormakt som säljer vapen till alla krigshärdar överallt. Och det är inte minsann det enda som vi har i bagaget att ta tag i. Och vi konstaterar väl då som vanligt att det finns krafter som motverkar det här, och noga räknat kan man ju titta i den ägardirektivstyrda opinionsbildningspressen här, och ja, man kan konstatera att det är bara att lägga tvärtom vad de säger. Säger de att Boris Johnson är dum, då är han bra. Säger de att Donald Trump är dum, då är han bra. Samma sak gäller för Xi Jinping, och det samma sak gäller naturligtvis för Vladimir Putin. Och de här har naturligtvis under olika former varit utsatta för den djupa statens utnyttjande, och inte minst England faktiskt. Det har varit länge sedan som England hade kontroll på sina egna telefonverksamheter. Det har så att säga legat i händerna på andra, och i det moderna kriget så är ju det till 80% bestående av informationshantering, och den har inte ombesörjts i England av engelsmännen själva, och allra minst i kolonierna som de har försörjt sig på, kan man säga. Och vem det har varit i den ändan, det vet jag inte om vi behöver utveckla en gång. Vi har sagt det några gånger nu. Ta ett land, ett godtyckligt land där ni ser en konflikt och så vidare. Och sen skriver ni landets namn, och sen skriver ni bara Eriksson efter. Och när ni har konstaterat historien, hur den ser ut, och ni kan då till exempel också skriva history och söka på det, tre ord då får ni upp historiken allt som oftast helt och hållet. Och sen om ni vill vara riktigt säkra på att det här är någonting inte som är så bra för det här landet, så kan ni ju söka på landets namn och ABB, eller ABB och landets namn. Så ja, då kommer det helt enkelt fram då. För utan kraftförsörjningen och utan telekominfrastrukturen, och vi tar det här igen då, telekominfrastrukturen är enligt Världsbanken 1972 ett lands centrala nervsystem. Och utan det centrala nervsystemet och kraftförsörjningen så blir det just inte mycket till av det här landet i fråga. Så ja, det är vad det är kort sagt. Och ja, då säger man från olika, det här är ju också en tid då det kommer fram vem som egentligen gör vad med vilket syfte. Och då kan man säga en sån som Noam Chomsky är ju då någon form av fredsgubbe liksom sådär. Och ja, det är väl så att han säger att kärnvapenhotet ökar under Donald Trump. Och det är ju klart att om man inte klarar av att läsa någonting mellan raderna och tycker att allting som man ser framför sig och hör ska tas till sitt nominella värde, medan man då från så att säga, vårt håll vet att det ljugs duktiga tag hela tiden, då verkar det ju dumt. Man kan inte spela mot en så att säga ljugande och vilseledande part utan att själv begagna sig av så att säga omskrivningar i uttrycket för opinionsbildningen. Det går inte. Det går inte när alltså, korruptionen har institutionaliserats. Det kommer inte fungera. Då får man hela alltet emot sig på en gång. Man måste bearbeta fram opinionen, för har man opinionen med sig då kan man göra allting, och har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Och eftersom det här har varit korrumperat så länge, det var alltså, som vi läste upp i början här, det var alltså redan på Vilhelm Mobergs tid så fanns det här väl etablerat i Sverige. Ingen diskussion om den saken. Det fanns någonting som hette Statens informationsstyrelse som delade ut gröna och grå lappar beroende på om det här då fick publiceras eller inte. Och det här ska man komma ihåg alltså. Det här är inga nyheter på något sätt. Det här har varit likadant hela tiden. Och ja, det är ju själva fan då kan man tycka att det här ska vara så att säga obekvämt att ta till sig. Man kan ju säga så att de gamla öststaterna har ju den fördelen, och kineserna också har den fördelen gentemot svenskar, att de har ju upplevt då så att säga någon form av förtryck. Därmed är inte sagt till exempel att Ryssland, och det är klart att Stalin hade ju uppenbarligen en hel del olika saker för sig som verkar mindre vällovliga. Det är väl ingenting att diskutera om. Men man ska också ha klart för sig att han var inte så där jävla intresserad av den här naturresursexploateringen av forna Ryssland och Sovjetunionen som kanske alla önskat att han skulle vara, som var med och initierade den ryska revolutionen. Så på något vis så vart det en skärning däremellan.
Och det var till exempel därför han inte var intresserad av några pakter sen när axelmakterna slog ihop. Så det var han inte intresserad av. Men han var heller inte intresserad av att skriva på för att kliva över för mycket på andra sidan. För han hade nog riktigt klart för sig vilka som hade initierat vad i det här. Det hade han åtminstone listat ut. Det är helt säkert. Och det här går alltså tillbaka till vanlig ordning då till den här Alexandra Kollontaj och Lenin och Stalin, som var de enda tre som dog en naturlig död av de här 13 stycken som var med och anstiftade det spektaklet då. Förutom då den finansierande sidan då från Wall Street då i första hand, eller en del av City också naturligtvis, och framförallt då Sverige också, såklart. Och det här är ju så här lite tungt att ta till sig för många som inte vill släppa de här ismerna och religionerna och så. Det blir ju lite trögt om man ska börja om med allt från början. Men det behöver man inte göra riktigt, så man bara får ta liksom en liten ny utgångspunkt och konstatera att det slutar inte och landar inte riktigt de slutsatser som man hade tänkt sig. Det måste man i alla fall acceptera. Det man har lärt sig, det har man ändå lärt sig. Det är mycket av det användbart fortfarande. Men man får så att säga använda det på ett annat sätt. Och det leder fram till andra slutsatser. Så enkelt är det ju. När det kommer till de här spektaklerna som Facebook håller på med, så sker det naturligtvis som samtidigt som vi åker ut, så ja, då raderas ju då Trumpvänliga Patriot Prayer till exempel. Det här var ju någonting som inte bara skedde lokalt för två personer exakt samtidigt, utan det var större än så alltså. Det var någon form av koordinerad historia helt enkelt. Och sen så finns det då, hörs det röster för att det är någon som har anmält och ja, hur det nu är. Men det är klart att någonting måste man väl ändå förklara det med, så måste det väl ändå vara. Det kan inte, även om förklaringarna i sig från Facebook är ju lite lätt svävande, så att säga, lite otydliga skulle man kunna säga. Men nog om det. Och här hemma, vad går allt det här ut på? Det som jag sagt i alla tider. Och det håller vi naturligtvis fast vid. Det handlar om ekonomi i grund och botten. Det handlar om vårt ekonomiska system. Det handlar om vårt valutafinansiella system. Det handlar om betalningsmedlet som består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det finansiella systemet är alltså numera skuldmättat och kommer att haverera. Alltså den ackumulerade räntekostnaden är för stor, och alltså tillväxtkravet från det här ackumulerade räntekostnadskravet då, alltså, det är så stort att den organiska tillväxten eller den realekonomiska tillväxten inte klarar av att möta det här. Och därför äter det så att säga upp likviditeten ur realekonomin i en allt mer ökande takt. Och det här är ju ingenting som etablissemanget vill höra talas om. För då reser sig ju omedelbart frågan, ja men det är ju ingenting som har förändrats. Det innebär att det har varit så här från början i princip, eller i vart fall sedan 1931 när Bank of International Settlements bildades då, och när så att säga sedermera guldmyntfoten släpptes från pundet och det tyska banksystemet reformerades och att Ivar Krygers imperium kraschade. Vilka som var nyttotagare av hela det här då förloppet, eller de här tre händelserna, det behöver vi kanske inte direkt utveckla fler gånger. Jag tror det framgår vad det är för nyttotagare av det här. Och ja, det har gått långt när naturligtvis bankerna, eller tidningarna ska vi säga, eller opinionsbildningsmedierna går ut och säger då att om banken ger det vad det önskar att pruta för dåligt. Ja, det är ju inte så att banken kan gå ut och tala om så här att kom hit och pruta på dina lån. Det verkar helt oseriöst. Det skulle ingen gå med på. Alla skulle ställa frågan, jaha, och hur kommer det sig nu då? Varför har det gått så bra så mycket och ta ut så mycket tidigare? Varför har ni liksom skalat av oss in på benen tidigare och nu är plötsligt uppmaningen oss att komma in och pruta? Det är ju konstigt. Jag menar, det är ju folk i 50-årsåldern kan ju minnas de dagar då det var liksom, ja, det var ju standard att ha lån på 15-20% på banken, på boendet. Hur kommer det sig att det, varför är det så? Vill inte banken tjäna pengar längre? Ja, det är för att det inte går att ta ut så mycket pengar man gör det. Det är i den ändan det sitter. Alltså räntekostnadsförsörjningsförmågan totalt sett är dramatiskt låg.
Den har aldrig varit lägre i förhållande till skuldmassan. Eller ja, den räntekostnad som finns ackumulerad i ekonomin. Och det är där vi står nu. Och det är så att säga, kraven växer hela tiden. Realekonomin, försörjningsförmågan, den dräneras och minskar. Samtidigt som tillväxten måste öka, mängden pengar måste växa, eller mängden skulder då, i sådana termer uttryckt. Och ja, vi kan väl inte säga så mycket mer än att det kommer att bli vad det blir. Det går ju liksom inte att lösa med politik på det sättet, eftersom det är liksom matematik som styr den här frågan. Det går inte med ismer. Räntan är liksom vad den är. Och tid är vad det är också. Det inget del förändras av politik. Det är bara så. Och återigen, som jag sagt, det är nog inte så jävla smart att ha enskilda nyttomaximeringsintressen som sitter och bestämmer mängden på det allmänna betalningsmedlet, som är ganska styrande för den ekonomiska verksamheten. Det är nog ingen klyftig grej alltså, att de sitter och bestämmer räntenivån för att vi ska hyra våra pengar, alltså det allmänna betalningsmedlet. Det är nog ingen bra idé, om vi säger som så. Jag tror att egentligen tror man att det borde nästan alla förstå, alltså det är en riktigt dålig idé. Och men för att föra smärta till skada då, så har man dessutom gjort på så vis att man har låtit hela betalningsinfrastrukturen, alltså kontosystem och så att säga kanalerna som betalningsmedel strömmar i, också ligger i händerna på samma part då. Dessutom för säkerhets skull alltså. Det är ju närmast otroligt. Och för att göra ännu lite värre, så är alltså kraftförsörjningen i landet också förlagd till samma fina gatuadress, Arsenalsgatan 8C. Och sen har man då naturligtvis med olika kosmetiska åtgärder försökt få det här att framstå som att det inte alls är på det viset. Nej. Nej. Och om det inte är på det viset, varför gör de inte någonting åt det här då och löser det? Eller? Nej, det är inte svårare än så. Och ja, det är väl... man kan tänka sig att när det kommer till opinionsbildningen, så kan man väl säga så här att det börjar väl se ut som att naturligtvis Facebook har ju lärt sig av husse hur man ska bete sig, och har naturligtvis lagt ut de här censurfunktionerna på underentreprenörer som man skyller på, ungefär som byggindustrin när det är svarta pengar. Det är ju inte så Peab och Skanska de tänker ta ansvar för de smällarna, utan det lägger man på en underentreprenör hela tiden, och sen lägger man ett par led vidare så det där, och så växer det där. Och det är precis så, det är samma system som vanliga verkar utan att synas gänget håller på med. Det är liksom efterhand, de går under radarn och sen kryper de ner under marken och sen bygger de tunnlar. Helt enkelt. Det är vad det handlar om. Och vi kan väl inte på något vis tro att våra politiker tänker, så att säga, glömma bort vilken hand som föder dem. Och därför så kan vi väl säga så här, det kommer inte hända så mycket från den fronten, helt enkelt, på den fronten. Det blir verkligen på västfronten inte ett nytt, för att börja travestera historiska uttryck. Och när tre näringslivstoppar uppmanar regeringen att satsa på utbildningen, och alla tre kommer från Investor. Och ja, det är väl inte så mycket att säga om det kanske. De erbjuder ett handslag med regeringen och alla partier som vill stötta ambitionerna säkerställa Sveriges framtid som ledande forskarnation. Jo, men det är klart att folket ska få betala för det. Men vinsten på det här, den kommer tillfalla någon annan, ifall någon inte hade fattat det. Det är bara så. Det är inte så att de förbinder sig att enbart verka för det allmännas bästa. Så är det ju inte. Det handlar inte om kapitalism eller kommunism. Det är ismer som är liksom, det är styrmedel och ingenting annat.
De är tillverkade för att styra och kontrollera folk, precis som religioner och ingenting annat. Men det är som vi får sluta med det där jävla chattret om att det är någonting annat än vad det är. Och de här ismerna är ju i all oändlighet konstruerade på det viset att de ska verka polariserande. Det har ju gått så långt så att det finns alltså människor som ja, egentligen inte skulle på minsta sätt kunna kalla sig för färgade eller svarta eller vad fan det nu de spelar på för något konstigt kort. Och, men ändå nu erkänner att nej, men jag är inte alls det. Jag har utgett mig för att vara. Det är alltså ett tecken på när det så att säga ändå finns människor som har lite samvete i de här frågorna. De har en moralisk kompass som förstår att det här var fan inget lyckat alltså. Det var riktigt dumt gjort. Ja, men det är bara falskt och egennyttigt och ingenting annat. Rakt av. Och det blir på bekostnad av en massa andra människors lidande. Och det förstår, börjar folk förstå allt mer. Och det är ju naturligtvis bra då då. Och liksom, om det inte var så här, hur kommer det sig då till exempel att varför har USA en statsskuld som aldrig någonsin på något vis kan bli möjlig att ens fundera på att betala? Jag menar, då borde man ju tänka så här, ja, men om det är så, då borde vi göra någonting åt det här direkt innan det händer någonting mer dramatiskt, för det kommer ju att hända då om det är på det viset att den aldrig går att betala. Och det är helt säkert att det är på det viset att den aldrig går att betala. Det är inte ens upp för diskussion. Men det finns fortfarande ingen diskussion. Ja, men om den här skuldmassan då är så att säga obetalbar, då är ju pengarna i andra änden också värdelös. Det är ju bara frågan om den här värdelösheten ska träffa verkligheten och vilka effekter och uttryck det ska ta sig när det händer. Det är inte så där jättesvårt att fatta. Det klarar till och med en svensk idag att begripa. Och det är jävligt kul att se faktiskt att det är så många nu som börjar begripa att det här är faktiskt lite större än de här ismerna och de här lagen hela tiden som ska kämpa mot varann och ta all uppmärksamhet. Det här är större än så. Och jävligare, mer intrikat uträknat. Men det kommer vi till vidare i det här då. Och jag tror att många känner just nu att det håller på att hända, så att säga, rent medvetandemässigt någonting rätt så rejält. Och det blir mycket då det här med räven och druvorna, och det är inte att så här surt så räven och rönnbären, det är typiskt svenskt, alltså typiskt språkvårdat skit. I början det var sagan det att det fanns vindruvor högt upp som inte räven kunde komma åt. Han kunde inte klättra i träd. Och därför påstod räven då att nej, druvorna är sura så jag vill inte ha dem. Det ville han visst. Och de var inte sura. Men han kunde inte klättra i träd. Så han sa att de var sura. För att komma undan som bortförklaring. Och ja, det är väl typiskt vad man kan se när man börjar gnälla på. Ja, allt är tyst från många håll. Och man gnäller till och med på Mikael Persbrandt faktiskt just nu. Som har hittat någon jävla runsten. Eller tagit upp att de har hittat någon runsten. Och det är väl så faktiskt. Och det låter ju fladdrigt som fan man tar upp det. Men det är det inte riktigt. Det här är jävla tusenårsriket. Vi kommer ju inne på andra världskriget och det här, det var i samband med Vilhelm Moberg från början. Och i nästan säga Tyskland så finns då Thule, har vi ju sagt, det är ju någonting ni måste komma ihåg, och Thule-sällskapet och den här Rosenberg som var då ideolog för nazistpartiet. Och det här sitter ju stenhårt ihop med ja, familjen Palme och Thulehuset och så vidare och så vidare och så där. Ja, och det kan ni ju läsa om på bloggen då nu, för det är ju jättelånga historier här med Sven Hedin och Himmler och allt det här. Och de var ju väldigt intresserade av vikingar. Ja. Och den där historien om vikingarna, den förefaller vara någonting helt annat än vad som har beskrivits tidigare. Och det där har väl Micke Persbrandt har väl upptäckt det där på något vis då. Så han har väl tagit upp då att han angående någon runsten som har hittats någonstans i USA i mitten eller sådär liksom. Och ja, det var väl inte indianerna som hade då gjort den där, kan man tänka sig. Och så fanns det ju sådana här tomahawker och jämfört med vikingayxor och sådär. Det kan man väl anta att det kom väl
idén kommer från det ena hållet till det andra hållet. Och det var väl inte så där jättemycket indianer här då på den tiden kanske. Så det här tusenårsrike som hela tiden tjatas om i, ja, så att säga, i de här, ja, forngermanska romantiska berättelserna hit och dit och Nibelungringen och det där och Wagner. Det får man nog nästan misstänka. Det här har nog inte riktigt rätts ut ordentligt, om man säger så. Det har nog varit en lite sådär omskriven version, kort sagt. Och naturligtvis blir det ju, det blir en kontring på det här direkt då i Aftonbladet. Han tydligen uttrycks någonstans, det har jag inte läst. Men jag såg faktiskt att han var en då ledarskribent som kritiserade honom och någon annan då, för de kunde klättra upp i något träd och sitta där och glo till de ruttna åt helvete. Ja, det var väl rätt så det konstigt ut, och jag reagerade på att det var liksom rätt så starkt formulerat, skarpt formulerat, och jag fattade liksom inte vad det kunde ha rört sig om. Så fick jag höra nu idag på morgonen då att han har hittat någon sån här runsten, eller kom, ja, jag har sett att någon har gjort det i alla fall, och sen uttryckt som det, va, och det där tog hus i helvetet. Det var inte populärt alltså. Och det finns naturligtvis, ju närmare vi kommer de här brottpunkterna, desto känsligare blir det ju. Alltså den inflektionspunkten som fäller in, som gör att det kommer bli stort väsen, nu blir det känsligare och känsligare för den djupa staten mot de här inbrotten, alltså genom den här fasaden. Och man kan väl säga så här att det är ju ingen slump då, när man från rysk sida har under ganska lång tid i Sputnik publicerat olika artiklar angående de historiska förehavandena vid andra världskriget. Där ska man alltså inte glömma bort då att Stalin, angående de här papperna från Raoul Wallenberg, sa då, nej, de lämnar vi inte ut av det skälet att de ska vi använda som utpressning mot de som har samverkat med nazisterna sedan långt före 1938. Och vilka det möjligen kan vara, kan man väl kanske få lite vägledning om man läser statsoffentliga utredningar 1909:20 på sidan 194-197 om förvärvet av Arborbanken. Man kan få lite vägledning. Man kan säga så här, om man läser det och inte fattar vilken part det här rör sig om, då är det tråkig historia, det kan man säga så här. Då är det tråkigt, svärre. Och ja, vi har ju så att säga kommit fram till den ekonomiska punkt där så att säga det här kommer handla om de mer seniora kapitalen i systemet, alltså obligationsdelen då. Vi är ju framme då vid den punkt där Åsa Nisse säger att den bostadsobligationsmarknaden fungerar fortfarande, och det är ju bra liksom. Vi har inte sett några tecken på att den ska krascha än ungefär då. Och man kan säga så här att när obligationsmarknaden börjar att haverera, till exempel när bostadspriserna faller, ja, då kan man säga så här, då blir de här bostadsobligationerna något mer osäkra, då börjar räntenivåerna gå upp på dem istället, då kommer de här bli svårare att rulla vidare och förnya, för att säga att det kommer inte fungera, och då kommer det bli lite livat. Och sen finns det ju bara så att säga statsobligationer och bankobligationer ovanpå det. Och det är de mest seniora kapitalen som finns i hela systemet. Och när de börjar rasa, då kan man säga, då är det vad det är. Då är det inte mycket att göra. Och då kan man säga att förändringarna på valutamarknaden som ligger då, det är den största marknaden. Då blir det liksom, eftersom de här obligationerna ligger också, det är som, kan man säga, en del av grunden för valutamarknaden. Då kommer ju utbudet på valutamarknaden bli annorlunda, helt säkert. Och då är det liksom färdig haft. Så längre bort är vi inte än att Åsa Nisse går ut och säger att de fungerar fortfarande. Man kan säga att han tar ju ner flaggan för att fortsätta. Alltså, men han aldrig ger upp, eller vad man ska kalla det för. Och det gör han samma dag som Bank of England gör det. Och ja, här hemma försöker vi då, när Åsa Nisse har gett upp, då säger väl det någonting då. Och det gäller som sagt att läsa mellan raderna vad som egentligen skrivs. Volker Hansson, han är naturligtvis av giftkoma här då, och säger att våga inte mucka med Ryssland då. Det här är några dagar sedan nu han sa det. Han har sagt lite fler dumma saker efteråt, men det är vad han säger då. Våga inte mucka med Ryssland. Och vi sa ju det, att så dum är ju ingen opinionsbildningsstrateg i Kreml, eller för all del då i Vitryssland, så att man gör som det här, på det här sättet som beskrivs i svenska medier. Det finns ju liksom inte på en karta. Däremot kan man ju lätt misstänka att den som vill skapa den här dramatiken som vi ser nu i
eller underlaget för den här dramatiken som vi ser nu utspelar sig i medierna. Ja, den som gynnas, det kan man tänka sig så här, det är väl en ganska så trolig part som förövare. I vart fall mycket mer, eller i varje fall mer trovärdig än vad som beskrivs i medierna nu. Det är ju lite så. Det är ju liksom en opinionsbildningsmässig falskflagga det här. Och ingenting annat. Och ja, makten i Ryssland, det är, de ska skicka ett budskap. Mucka inte gräl, för då jävlar. Och ja, man kan säga så här att Novichok är ju ingen jävla leksak alltså. Och dra till med något sånt, det är ju som nej. Det händer inte det där alltså. Det finns inte helt enkelt. Men som sagt, Wolfgangs analyser är väl kanske inte då som vi ska säga, ja, helt jävla kassa, för det är de. Men ja, vi ska hålla oss lite snällare då i alla fall. Navalny har nog inte så mycket att säga i de här frågorna alls. Han är nog mer ett offer för omständigheterna, skulle jag påstå. Faktiskt. Och ja, det lär ju visa sig vad det blir av det där då. Så småningom i vart fall. Här hemma vidare i realekonomin så kan vi då se hur den krymper och konsekvenserna av det, att den offentliga sektorn i de mest realvärdeskapande regionerna kommer att drabbas hårdast förstås. Därför att det går inte att spräcka den finansiella delen, bankerna i Stockholm kan vi inte, för då blir det jävla mycket kaos på en gång, utan det måste vara liksom, ja, där det finns realvärdeproduktion, alltså det finns gruvor, det finns skog, det finns vattenkraft och så vidare. Där drar man ner på sjukvården mest alltså. Såklart alltså, ja. Och i förlängning på det här naturligtvis, de här storstadsfenomenen, alltså stora städer och så här, ja, det skapar ingenting egentligen. Det är bara en kostnad för resten, helt enkelt. Och man kan ju tycka då att det här med Stockholmsbyråkratin, det borde vi det här laget har börjat tränga igenom. Och där man i Norrland då har suttit då i ja, storleksordningen vad 350 år och gnölat över att pengarna går till Stockholm och knyter händerna i byxfickan, man har inte gjort så mycket tydligen. För det är fortfarande så. Och det är inget annat. Och om man tänker då att Axel Oxenstierna då, som ändå var tillsammans med det är då, ja, det som grundade slavhandeln för svensk vidkommande, säger sådana saker som att i Norrland havar vi ett Indien om vi förstår att rätt utnyttja det. Ja, men då måste man vara lite trög i huvudet. Om man tror att han bara sa så för att inte hade något annat att säga just vid ett ögonblick liksom. Han menar väl för fan något med vad han sa. Ja, och här står vi idag. Och så är det bara. Det är inget annat. Och ja, det är naturligtvis så att den här ekonomin måste effektiviseras, och då nu skriker man att 50 000 heltidstjänster måste bort. Ja, realekonomin krymper, och man kan väl säga så här, om det, ja, till syvende och sist handlar om att det produceras ju för fan ingenting i Stockholm. Då är det väl inte bara 50 000. Det lär ju inte räcka någonstans. Helt enkelt. Jag menar, det är ju helt, det är så, ja, det är ju som icke-produktiva kostnader hela tiden som ska belasta den produktiva sidan. Och det kommer inte hålla i längden. Och naturligtvis gå, ja, hur ska man få ut då pengarna i cirkulation i största möjliga mån, de som ändå finns? Och då går Riksbanken ut, som ändå har som mål då att hålla det valutafinansiella systemet stabilt. Då går man ut och säger då att kunder kan få betala för att ha pengar på sparkonton. Ja. Då vill ju inte folk ha pengarna på banken, kommer de ta ut dem. Det är ju självklart. Men man kan dra det lite längre och säga så här, men hur kommer det sig egentligen då från början att folk har den uppfattningen om att man, banken bedriver en tjänst alltså för vara, ja, kundmedel hos sig i en eller annan form. Numera bara på elektroniska konton, så det är ju ingen insats alls då. Ja. Men hur tror du så att, hur kommer det sig att kunderna ändå lever i den villfarelsen att de borde få betalt för att ta den tjänsten i anspråk? Ja, då är det ju någonting löjligt med att
Ja, men de får ju låna mina pengar. Jo, men nu är det ju så att pengarna skapas när det skapas lån. Inte annars. Och avstämningen mot de här lånen sker i efterhand i Riks. Alltså Riksbanksystemet. Och den eventuella skillnaden som blir, den kan man köra bankerna emellan då, så att säga. Låna mot olika saker som bostadsobligationer och annat. De här pengarna, insatta pengar, är ju liksom inget i den delen. Det är ju inga stora grejer i de här sammanhangen. Det är ju jättekonstigt egentligen att folk inte vill ta till sig det där. Att om man tänker sig att det är bankerna som skapar pengar och pengarna skapas i vid det tillfälle då lånehandlingen bokförs som en verklig inlåning i banken. Men varför behöver de göra så då? Alltså man måste försöka tänka ett steg till. En bra grej att tänka sig så här är om man tänker sig på gamla segelfartyg och såna här grejer. Det här är lite så där en passage bara som kommer in. Det är att då är ju alla manövrar att ta ju sån jävla tid liksom. Det är ju inte bara att tvärstanna på vägen och backa eller svänga liksom. Det är ju hur mycket grejer som helst som ska göras innan du ens kan kursändra kanske, ja, säg 30 grader eller sådär. Nu är seglen måste liksom skotas om och ja, det måste kanske tas ner segel och sättas upp nya segel och så vidare och så vidare. Det är jätteprocess alltså sådär. Många människor ska göra många saker, det ska ske koordinerat och så vidare. Ja, och man, ja, så att säga, kursändringarna kanske ska ske över en viss utsträckning till exempel och så vidare. Och det här måste man ju så att säga planera lång tid innan. Hela tiden. Det är därför hela tiden de här sjötermerna kommer tillbaka in i det här. Alltså människor som har hållit på sjön i sådana sammanhang, de har så att säga tränat sig lite på att vara lite mer framsynta i sin planering. De har liksom en lite vidare perspektiv och det blir en djupare, längre planeringshorisont över tid. Hela tiden en längre sträckning. Och det här med att hela tiden kunna planera parallella och sekventiella förlopp. Det är liksom det som man försöker tvätta bort hos människor. Att inte se vad som hände samtidigt just då på olika ställen. Och sen så att korrelera in det för att få en helhetsbild och ett mönster för vad det är man ser egentligen framför sig. Och ja, när man så att säga börjar uppmana till att det ska bli, eller för att säga, krattar man ner sig för att det ska bli negativ ränta, då är det som sagt inget styrketecken heller på var i utvecklingen som systemet faktiskt befinner sig. Och naturligtvis kommer Deutsche Bank också, som är kanske inte den exakt mest stabila banken på jordklotet, som har en riskexponering mot derivat som är väl tilltagen. Banken kan liknas vid en brulépudding i en mikrovågsugn på högsta effekt, för att använda ett kärt uttryck. Och ja, det kommer ta tid innan man återvänder till innan pandeminivåerna, säger Deutsche Bank. Ja, det kan man ju säga. Det kommer inte hända på lång tid, drar man till med också. Nej, det är nog helt riktigt faktiskt. Det är helt riktigt. Det kommer aldrig ske i det här systemet, helt enkelt. Det är helt omöjligt. Och ja, som sagt, det här med att förvara pengar, det ska vi få betalt. För det är inte så många andra. Man går till Shurgard eller vad heter de? Sådär. Och då är det inte så ofta de säger så här, men här får du 5 lax om du ställer dina grejer i 10 år. Och då skulle ju alla reagera, när jag kommer tillbaka efter 10 år, då står grejerna kvar, menar du då? Nej, det händer ju inte, såklart. Men i banksammanhang, då är det en annan typ av resonemang, det här. Och de här techjättarna på internet som har enorma värden på börsen, de går snabbt ner i värde när AstraZeneca stoppar sin vaccinprovning.
då kan man tänka sig att några borde fundera lite. Hur fan det hänger ihop. Och det är ju inte exakt skitsvårt om man så säger. Och återigen, preferensaktier är mer betydelsefulla än vad många tycks vilja förstå. Och man kan också använda sig av optioner för att kontrollera andras aktier. Så enkelt är det också. Det är så har det gått till. Och det har gått till så längre bak än till vad Willem Moberg kände till, skulle jag vilja påstå. Men det är fortfarande den gällande verkligheten. Och här till Sverige kommer ju naturligtvis en jävla massa kopplingar att komma in. Och Oliver Stone har ju varit en ganska, så att säga, Hollywood-regissören där. Han har ju varit en ganska, så att säga, frispåkig man i olika sammanhang. Och har för all del sagt en hel del bra saker i det också. Han har faktiskt inte sagt så mycket dåligt. Och det är ju faktiskt extremt ovanligt. Naturligtvis har han kanske inte riktigt förstått det här med telekominfrastrukturens betydelse. Men det har ju andra sidan inte så många svenskar heller gjort. Så det är ju, kan man ju säga så här. Det finns ju de som sitter och skroderar fortfarande på YouTube om att det är Rothschild som bestämmer och sår upp hans torped och så vidare och så vidare. Fast kvantumfonden kontrollerades av SCB och fast Open Society Global har... Herr Daniel Sachs i styrelsen som vars syster heter Fanny Wallenberg. Ja, och så vidare. Så här, men nej, kan det möjligen bero på att man har jobbat på Investor när man håller på så där. Möjligen, det börjar ju faktiskt bli lite tröttsamt att se det där hela tiden. Framförallt är det tröttsamt att behöva svara på frågor om det där är något bra eller inte. Och ja, det är så vi ser på saken. Det är oerhört märkligt hur man kan missa att Sverige, att den amerikanska säkerhetsrådgivaren och den amerikanska utrikesministern säger att det är Ericsson är nationellt säkerhetsintresse och det handlar om det svenska rättssystemet, och den brittiske premiärministern säger att hela världen måste ställa upp bakom Ericsson nu och så vidare och så vidare, och Ericsson har samägande i bolag med kinesiska staten och Ericsson har större investeringar i Kina än vad Kina investerar investeringar i Sverige, och dessutom kontrollerar Investor, eller då ABB, kraftförsörjningen i Kina till jättestor del, och så håller det ju på så här då. Men det är ingenting man ser överallt tydligen. Eller i vart fall så vill man inte tala om att man ser det. Så enkelt är det. Och det kommer tillbaka när det gäller Oliver Stone, så har han en son som är helt förvissad om att det kommer tillbaka nu med en massa saker kring Glenn Maxwell, och det är vi också helt säkra på att det gör, och vi är helt säkra på att ordet Thule som vanligt kommer upp, och sen är vi tillbaka in på Thulehuset, och så är vi tillbaka till underrättelsetjänsterna, och så är vi tillbaka till familjen Palme, och så är vi tillbaka till den här vanliga räckan då igen, och så har vi då ända fram till mordet på Olof Palme i den delen naturligtvis. Och man kan säga att det drar ihop sig ordentligt när det gäller det här. Det är, ja, som det är. Och frågan är vad Facebook håller på med, kanske, kan man säga. Det kan vara både fågel och fisk, faktiskt. Det är inte riktigt säkert. Det är svårt att säga. De skjuter över skogen högt, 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 högt. Och det är kanske inte sådär helt lyckat, skulle jag vilja påstå. Verksamheten på våra konton till exempel är ju enormt mycket högre med den lilla andel, så att säga, ja, vänner och bekanta eller vänner och följare som det ändå är i förhållande till vad det var. Det är otroligt märkligt faktiskt. Det är klart det kan vara en, så att säga, kvalitetshöjning när det gäller aktivitetsnivåerna. Det kan det ju vara, men det, skillnaden är alltså enorm på det sättet, och det är naturligtvis jättebra. Det är inte det. Men man ska ha klart för sig att det kommer ett nytt Facebook här snart också. Då kanske det inte är skitbra att ha massor med algoritmer kopplade till olika konton som utsätter det nya för driftstörningar. Det kan man ju tänka sig verkar lite dumt i så fall. Då måste man ju säkert förklara vad de där algoritmerna gör just där. Och att det läcker i det här klimatet, det kan man väl kanske anta eftersom det börjar läcka på insidan att de folk kliver av och erkänner både det ena och det andra. Ja, någon teknisk chef där. Om det var igår eller idag på Facebook till exempel. Och den här som inte var någon Black Lives Matter alls. Svart, eller vad hon kallar sig för. Utan hon var helt enkelt, ja, kallar sig för judinna helt plötsligt. Ja, det går ju fort det där med orden. Helt enkelt. Och
Ja, när de börjar och alltså säga stänga av journalister öppet och det kommer ut då Facebook, då får man ju fundera på vad det här är för någonting. Och till saken hör ju att inför valet nu i USA, då är ju Donald Trump tvungen att, så att säga, ha andra kanaler. Det kan inte förväntas att NBC och CNN och de här liksom ska förmedla någonting värt namnet överhuvudtaget. Det kommer ju inte att hända naturligtvis. De är ju alldeles för djupt insyltade. Det går inte alls med någon trovärdighet att vända på något sätt. Det kommer inte fungera. Och ja, det var naturligtvis så att journalister också har fått sina konton raderade här nu. Och det är som sagt, det är tider för det. Precis som, ja, då för att anknyta till vad Vilhelm Moberg sa då för 80 år sedan sådär. Det är ingenting nytt under solen. Och ja, det här är ju då, vad tänker de göra då inför det här valet? Ja, då visar det sig då att det ska bli valfusk. Och det här vet ju såklart Anders Lindberg på ett väldigt tidigt stadium. Det är faktiskt, man verkar veta det nästan innan man vet det i, ja, ja, det amerikanska parlamentet då, eller man ska säga, kongressen. Och ja, det kom, och han skriver då att det är ju liksom ingen snack om att Donald Trump kommer att fuska, utan det är bara frågan om hur han kommer att fuska. Och det kan man ju ta fasta lite på då, vad är det han säger för någonting här nu då egentligen? Det han säger är ju det här, att han kommer ju fuska, han kommer ju vinna. Men det här vinstfusket, och som av en händelse är det så här att det är demokraterna då i kongressen, de har så att säga torgför ett förslag nu då, att då får man lyfta presidenten om man har valfuskar, och det kommer ju ingen kunna säga nej till. Så en valfuskande president ska ju lyftas. Men det är ju, å andra sidan kan man ju göra ganska enkelt då, ja, så att säga effektuerat, genom att så att säga, ja, det är väl bara att ett gäng demokrater arrangerar ett riktigt fusk och röstar på Donald Trump, och sen belägger man det här fusket helt enkelt. Så är ju den saken så att säga klar. Då är det bara att lyfta honom. Så. Och det är ju så de har tänkt att göra den här gången då. Och det kan man ju tycka inte så där. Det är liksom rätt fult gjort. Men ja, ska man säga, det är ju lätt, lite mer förslaget så där. Och det är inte, där är inte särskilt lätt för folk att upptäcka att det är naturligtvis så de tänker. Det man kan tänka är en mycket intressant detalj i det här. Det är hur tidigt Anders Lindberg är ute med det här. Han är ju liksom ute med det här långt före. Han är ute med det här den 22 augusti. Det är ju långt, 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 långt före någon i amerikanska medier har kommit på att det här är nog det som ska ske. Han har sitt spin på det här klart innan. Och det kan man väl säga så här, någonstans då får man väl en uppfattning, i alla fall ett intryck av att det här kommer ju någonstans ifrån. Någon har ju så att säga skött den strategiska planeringen bakom det här. Och ja, med avseende på att han är så tidig i det här. Samtidigt som en sån som Henry Schiffert har börjat hålla käften totalt, för det finns ingenting att säga. Ja, då är det ju vad det är, helt enkelt. Då är det pressat här hemma på det strategiska kontoret, helt enkelt. Och ja, det är väl naturligtvis, han kommer ju naturligtvis vägra att lämna då, för han vet att de har fuskat, för att det ska se ut som att det är han som har fuskat, eftersom det är på honom de har röstat. Och det kommer ju att bli lite grann sådär, ja, speciellt. Och en sån situation har ju garanterat aldrig existerat. Det kan vi vara helt säkra på. Men nu är vi alltså där att det här spelet är mer avancerat. Och ja, då måste man tänka till ett steg extra faktiskt. Och det är ganska nödvändigt. Det här med vad som händer då i Europa, det är precis som vi har sagt, med gällande då NATO, gällande EU och så att säga Israelfrågan och det här. Här i Europa är det då så att säga mera öppet nu, när tyskarna säger då att ja, det beror på Novichok-resultatet helt enkelt.
Vad ställer sig ryssarna till det här med Novichok? Ska det bli någon Nord Stream eller inte? Men man ska också ha klart för sig att ekonomin är det som styr. Och som vi sa tidigare, Deutsche Bank är ingen liten bank. Särskilt inte i Tyskland. Nej. Det är asviktigt för dem det här. Och de har aldrig, det här gäller med realekonomin i förhållande till den finansiella delen av ekonomin där också. Och mer till och med. Och då kan man säga så här att det här, den här typen av, dels är ju då själva kulissen med Navalny. Den är ju inte som någon brulépudding i någon mikrovågsugn. Den är ju mycket, det är som en, jag vet inte vad. Det är som att ha en halmhydda i en präriebrand liksom. Nej, det där är ju bara skit alltså. Och det förstår alldeles för många människor. Det där blir, de kommer inte få någon politisk trovärdighet i det. Och det innebär, har man inte opinionen med sig, till skillnad från om man har opinionen med sig, då hamnar de så att säga på fel sida om staketet. De är på fel sida om historien i det här, som man brukar säga nu för tiden på många håll. Eller på allt fler håll om det gamla. Och ja, att säga att Ukrainas och Vitrysslands säkerhetsintressen måste beaktas i de här sammanhangen när det gäller Navalny. Ja, och då koppla på Nord Stream. Det är liksom inte så där skitsvårt att se mönstret kanske, kan man tycka i vart fall. Men i alla fall, det är där det står. Och ja, han är utsatt då, Donald Trump. Det är ju så sagt, det är ju inte så många det här. Från början när vi diskuterade det här, då lät, jag tyckte alla det lät liksom som att ja, det är så jävla svårt att hänga med, du ska göra en tråd liksom. Men det är ju det som är poängen, att man inte ska göra en tråd. Men nu har vi kommit så långt så nu börjar ni förstå hela tiden och se att man, det sitter ihop, vi kommer tillbaka, det är samma, så det är bara olika håll. Hela tiden så kokar det tillbaka till samma boll. Hela tiden. Och då, man försöker då naturligtvis då köra upp schismer med mellan presidenten och militären då i USA. Och man har sagt och försökte ju med att han vanhedrade några stupade soldater och så vidare. Och så, det var någonting uttaget ur sitt kontextuella sammanhang som vanligt. Och nu sen har det varit då att så häromdagen då så var det då att militärindustriella komplexets representation i Pentagon, som i och för sig är ungefär samma skitsak som det gamla FMV i försvarsmaterielverk, alltså i Sverige, svängdörrarna mellan generalstabskåren och FMV var ökända inom försvaret på den tiden. Det var liksom inte bara en gubbe som seglade däremellan, om man säger som så, och befann sig inom försvarsindustrierna. En och annan kan vi säga så här, det är samma skitiga, korrumperade lekstuga hela tiden. Och när man som ung gosse påtalade, det där är jävligt konstigt liksom. Men du vet, det är internationellt, vet du, det är mycket värre liksom. Och det värsta av allting, det är att jag faktiskt tror att de som sa sådana saker till mig när jag var liten, trodde att det var det. De visste inte bättre. De trodde faktiskt att det var ännu mer korrumperat i andra länder. Av den enkla anledningen att de faktiskt inte hade varit inblandade i några andra affärer än de egna svenska, så att säga. Det kunde liksom inte de gärna veta. Det var inte så att andra länder skyltade med sina mutaffärer. Det tror jag inte. Men man borde ju någonstans ha reagerat på hur det kom det sig att det här lilla landet ändå var så relativt sett stort hela tiden i de här sammanhangen. Det måste man ju tycka är jättekonstigt. Det beror antingen på att man är bättre på de andra att mutas, eller att man är sämre på att mutas och är hedligare och andra länder föredrar den typen av verksamhet. Nej, det är inte så naturligtvis. Det är det ju inte. Och när väl den här institutionaliserade korruptionen här från Sverige hade spridit sig, och det gick ju ganska fort efter stormaktstiden kan man lugnt påstå. Ja, då var det ju som det var. Och då härskade de här jävla ostindiska kompanierna i grunden. Ganska så rejält. Helt enkelt. Och man drog sig aldrig för att exploatera den egna befolkningen. Och för att återknyta då till början och Vilhelm Moberg, så är det naturligtvis så att då måste ju befolkningen
skyddas då från någonting när man inskränker den här yttrandefriheten och pressfriheten. Och det man ska skydda den svenska befolkningen från nu, det är ju de här hemska gängen och klanerna alltså. Det är ju de alltså. Men vi pratar alltså om avlyssning och insamling av metadata. De kan mäta och läsa av precis vad som helst. I princip. Hur noga som helst. Och polisen vill avlyssna personer som inte är brottsmisstänkta. De som tror att det här är någonting som helst annat än att legalisera och för att kunna konstruera rättsliga fällor, de får helt enkelt tänka om. Det här är ett jättehot mot vår integritet. Lägger man bort det här kortet till en korrumperad statsmakt och tror att den korrumperade statsmakten inte kommer utnyttja det här, då är man helt dum i hela huvudet. Men tyvärr är det så att då ger man dem ett så stort vapen så att det är risk att det inte blir så mycket mer sen. Överhuvudtaget. I vart fall blir det avsevärt mycket större problem att rikta upp allting. Så det blir en bra riktning för att få ett långsiktigt hållbart samhälle där människor kan utvecklas. Det är helt säkert. Man får inte vara så jävla dum naiv så man helt plötsligt glömmer bort då att alla de här korruptionshärvorna man ser, det är ju bara tecken på att det finns korruption. Ja, och det, man har garanterat inte sett all korruption bara för det finns mer alltså. Ja, så. Och då kan man ju inte börja dagen med att slänga mer kontrollmakt i händerna på de här. När det har gått så långt så andra länder uttrycker som att det här handlar om det svenska rättssystemet. Och svenska företag utgör nationella säkerhetsintressen för det som ska föreställa då jordens största supermakt. Kom igen nu. Det är bara liksom dags att vakna. Det här går inte längre att sitta och blunda för vad som sker inför öppen ridå. Det får vara slut med det. När polisen vill avlyssna personer som inte är brottsmisstänkta, ja, då ska man misstänka polisen för klandervärd moral. Helt enkelt. Och ingenting annat. Det är inget annat att säga om den saken. När det kommer till Kina då, som är då ett land där Ericsson har mer investeringar än vad Kina har i Sverige, så ska man då konstatera att Xi Jinping, han har rensat duktiga tag. Och han avser rensa ur den djupa staten i Kina. Det är alltså ingen tillfällighet att, om det är Marx eller Jakob Wallenberg som åker dit hela tiden, kan då träffa den vice inrikesministern lite sådär han tycker det passar. Och det är ingen tillfällighet att Ericsson har samägande bolag med den kinesiska staten. Och det beror, alltså, den djupa staten i Kina, efter att ha varit koloni så länge som det har varit, den sitter bra hårt i strukturerna, helt säkert. De har satt på sig partikavaj, visst, det har de gjort. Men i själva verket, nej. Det har varit vad det har varit. Det har varit bara det och ingenting annat. Och sen har det här accelererat. Naturligtvis. Man ska tänka på att Ericsson kom in där på 1890-talet. Det är lång tid. Lång tid. Och den här kommunistiska republiken, den utropades ju inte förrän 49. Ungefär när Koreakriget bröt ut och man skapade hela den stora kommunistkulissen. Ja, men eller hur liksom? Ja, som behövdes för att det kalla kriget skulle komma till. Som i sin tur också byggde på att det fanns kärnvapen inblandade i det här. Nej, men så jävla passande då. Eller hur? Är inte det bara lustigt hur det hänger ihop i tid?
Man skulle inte kunna tro att någon har tänkt till där faktiskt. Och som sagt, 100-åringen försvann är ju en komisk grej sådär. Och man kan väl säga att fler kanske borde se den och tänka efter. Ja, det är inte bara Kjell Bergqvist och Åsa-Nissen borde se alltså. Alltså när det är de här buskisgrejerna så är det inte uteslutet att någon kan ha använt hjärnan också. Så, även om man råkar vara svensk. Och det här, till exempel nu så har Xi, inte, från början så det första han gjorde så det var läggas under så PLA heter det, eller People's Liberation Army. Och det är världens största reguljära enhet då på ett antal miljoner man sådär. Och, eller 2,5 miljoner kan vi säga då. Ja, give or take, ett par stycken. Men han sparkade 300 000 direkt. 300 000, det är ungefär vad den amerikanska armén innehåller. Arméstridskrafterna alltså. Så man kan ju tänka sig ungefär vilken omfattning det här handlar om på verksamhet. Och nu har han alltså då, den, så att säga, en halvmilitär polis också som man har lagt under sig. Det han gör egentligen är att se till att inte de här enheterna ska vända sig emot ja, den kinesiska staten och samhället då. För det är ju lätt hänt naturligtvis. Det är ju det hela tiden det handlar om att så att säga destabilisera och korrumpera. Eller destabilisera, infiltrera och korrumpera då. I den ordningen. Och ja, det försöker han sätta stopp för då. Och när väpnade polisen då, den ja, i upprorskontroll och antiterroristinsatser och så vidare. Och ja, det har tidigare stått då under militär och regering. Och det är alltså ingen lämplig grej då om utländska intressen kan springa som de vill då hos till exempel den vice premiärministern eller den vice inrikesministern, vilket det nu var. Det är ingen bra idé, utan det måste så att säga skötas uppifrån där. Det går inte att ha. Det blir för sårbart helt enkelt. Och om någon tror att det är för att man är makthungrig och så vidare, ja men fine, då får man väl se vilka åtgärder det är då. Och sen mäta utifrån det. Och det är väl inte så att, ja, om man, ja, det, man skyller ju på kommunism då, så där att Xi Jinping är jävlig mot de här oligarkerna som har då blivit jättemång miljardärer som har drivit upp huspriserna i USA, va? Jag menar, jaha, varför är de ofta då efterlysta i Kina, eller ja, ryska oligarker i London har drivit upp priserna. Alltså, är det verkligen helt säkert att Kreml och Vladimir Putin är jättebra kompis med de här? Nej, det är det inte. Men då säger man då å andra sidan så här, de oligarkerna, det är vanliga, riktiga, ja, så att säga, västerländska kapitalister och det där är jävla kommunism som man håller på med. Och ja, det är med djupa staten i Kina som vanligt då. Joe Biden skämtar att ja, eller säga, förlåt, Trump skämtade om att be Ryssland om hjälp med att hitta Hillary Clintons borttagna och bleachbit-tvättade e-postmeddelanden. Och det räckte ju för att göra den här FBI-utredningen och det var ju själva anslaget. Det var ingen roligt skämt helt enkelt. Det var fel. Och ja, det var så 2013 så skämtade Joe Biden också sådär lite grann och ja, han ville ha hjälp att bli president sådär, och sen blir hans son då, åker med honom runt där och får massor med pengar av till exempel kineserna. Så det är klart att det här kommer ju komma fram alltså, och frågan är ju alltså vilken roll som Joe Biden kommer att kunna spela, om man ska vara en övergångsbrygga för till exempel Kamala Harris och kliva på då efter man har lyckats lyfta bort Donald Trump med hjälp av bevis om valfusk. Men det här är ju inte så att vi är de enda på jorden som kan räkna ut de här sakerna, såklart inte, utan det är ju också så att det här kan strategerna hos Donald Trump också räkna ut, och det har de gjort för länge sedan, och de har alltså vidtagit mått och steg och låtit det här spelas ut. Så kan vi också, och har de inte gjort det så har de uppenbarligen misslyckats, och då är det så också. Men det är föga troligt helt enkelt. De har bra mycket större, så att säga, informationsunderlag än vad vi har för våra analyser. Och där kan man väl säga så här att om nu Hillary Clinton har använt den här, det här sånt där privatsystem
då. Och ja, det är väl kanske inte sådär skitbra att hålla på med statshemligheter på privat system då. Och då har det ju framkommit att det då har varit någon utländsk makt som har tillskansat sig tillgång till den här informationen på det här privata systemet, och den parten är då med all sannolikhet Kina då. Mm. Vilket blir lite sådär halvt beklämmande att konstatera då. Men den kinesiska stat då, som man säger har gjort det här då, det är ju fan samma stat då som man säger då, eller som man inte säger, som man glömmer att säga då, att den staten har ju faktiskt samägande bolag, Panda Electronics, tillsammans med Ericsson. Okej. Okay. Så Ericsson har samägande bolag med den stat som har avlyssnat Hillary Clintons privata e-mails. Jaha. Det verkar ju tokigt. Och det, Ericsson, är alltså det amerikanska säkerhetsintresse som har hand om den amerikanska telekominfrastrukturen, det centrala nervsystemet, och är ett amerikanskt säkerhetsintresse, nationellt säkerhetsintresse. Alltså det är svårt att se att det här inte kommer landa på ett och samma ställe. Det är inte så att Kina inte vet om att det amerikanska justitiedepartementet har kontroll över Ericsson sedan i december. Och det är inte så att inte kineserna vet om att USA vet om det, att de vet om. Det är ju inte så. Ja, och ryssarna är ju med på det här, naturligtvis. Och nu börjar det så att säga krypa ihop, så nu kan man se de olika spelarna, vad man är ner på så att säga i betraktelsen. Och då börjar naturligtvis hjältar som Henry Schiffert och de här, då börjar de tröttna. Och varför gör man då från Durhams sida som man gör då? Och den här utredningen då, det är så att det är bättre att dra in Hillary Clinton i det här skedet som en kärnpunkt för att kunna leda det här vidare, korruptionen. Det kanske inte ens är det att sätta Brennan i det här första skedet. Det kan vara så att man redan vet saker som också har hänt och gjorts som kommer att ge värre påföljder. Och då ska man kanske inte röja så att säga den rättsliga grunden allt för mycket, så att det börjar bli en massa motåtgärder och skit redan innan. Det är liksom inte bra. Det är ingen god strategi att göra på det viset. Det är inte ens god taktik, ska jag säga. Och ja, det kommer alltså att för varje sån här grej som nu kommer upp, så kommer det att bli ett uppkast med ytterligare möjliga eller presumtiva åtgärder och utvecklingsriktningar. Så nu kommer det bli så att säga som en, ja, kärnreaktion. Kan vi väl uttrycka dem då, för att vara lite lustiga och ta syfte på Lise Meitner och Ljungaverk. Ja, när Anders Lindberg uttalar sig som han gör, då är det väl som det är. Och han tycker naturligtvis att Donald Trump är jättedålig. Det skulle jag också tycka om jag hade betett mig som han har gjort och inte hade kommit till mer insikt än så. Och ja, det börjar bli så att speloddsen börjar tala till Donald Trumps fördel. Vilket innebär att det är någon som sätter pengar på det här. Och det är ju inte människor som vill ge bort pengarna så där. Och inte kanske människor som äger. Det är ju ganska betydelselös grej egentligen. Men hur som helst så börjar så att säga den breda massan att förstå att, ja, det är inte som medierna påstår, av ett eller annat skäl. Och ja, det är frågan om, har de ljugit då hela tiden? Eller har de börjat ljuga den här veckan eller idag kanske? Det är helt uppenbart vilket det är, och där står vi nu naturligtvis. Och teatern i Vitryssland, den är ju inte heller, den är liksom lika larvig som, om inte ännu mer larvig än den med Navalny. Och vad ska man säga? Idag senast så var det ju då en Nobelpristagare som hade
blivit utsatt för, jag vet inte vad. Och det här sker samma dag då som Donald Trump blir nominerad till Nobelpriset. Ja, vad ska man säga om det liksom? Man kan ju säga så här att Nobelpriset är ju inte det pris som i framtiden kommer ha högst moraliskt anseende, kan vi säga. Utan vidare spisning, helt enkelt. Det är så mycket som ska fram i de här delarna kring Investor och familjen Wallenberg och Sveriges roller i historien, så att det liknar ingenting, helt enkelt. Och ja, man kan ju säga så här att vi brukar ta det exemplet med Saddam Hussein då och invasionen av Irak då. Det säkraste sättet, man har kidnappat den här oppositionsfiguren Kolesnikov, och det säkraste sättet att inte få Saddam Hussein utlämnad, och vilket hade satt stopp för hela kriget mot terrorismen, och det var ju naturligtvis inte alls lämpligt, då måste man ha honom själv för att se till att ingen jävla general fick för sig att liksom här, det ska inte bli något krig, det går inte, så kan man inte göra. Det här är alldeles för dyrbara grejer man håller på med, det går inte att hålla på med några jävla amatörvarianter. Har man planerat det här strategiskt flera år framåt vad som ska ske, då kan det inte komma några lallare från vänster och tycka liksom. Det funkar inte så. Och att hon skulle vara då kidnappad av säkerhetstjänsten och så vidare. Mm, ja, eller hur? Visst, absolut. De är fullkomligt hjärndöda på opinionsbildningskontoren i Vitryssland. Absolut, så måste det vara. Mm. Och samma sak det här med den här, ja, Nobelpristantan då, som har blivit uppringd och förhörd och vad det är för någonting att påstå. Det är liksom inte, alltså de fattar, har opinionen med det så, och har man nu hela världens presskår emot sig här, då bjuder man inte på ett par extra roddtag själv då, det gör man ju inte. Man försöker bromsa helt enkelt i den ändan. Och man kan inte låta det stå motsagt heller, det går inte, för då har man stilla samtyckt och det duger inte heller. Det kommer naturligtvis också visa sig att nu är Navalny ur koman då. Och den här var ju då inducerad, den här koman nu här när han kom till sjukhus, han var inte koman när han reste då. Och frågan är ju liksom vad man har gjort med han under tiden så här, och att han ska uttala sig, det, ja, det får vi se hur det blir med det helt enkelt. Vad anledningen för någon att överhuvudtaget då göra någonting sånt här är ju, ja, det är dumt bortom allt vad som är rimligt. Och fler polischefer kliver ut, och det är också en sån här detalj som vi tog upp förra gången så här. Alltså poliser ska inte vara opinionsbildare. Punkt slut, det är inte det de är tillsatta för. Det är ingenting i deras tjänstebeskrivning som gör det till ett åläggande och tycka en jävla massa saker. De är poliser, varken mer eller mindre. Det är bara så alltså. Vi kan inte ha liksom ett rättsväsende som sitter och tycker till. Det är jävlar inga moraliska genier på de här positionerna. Det ska man ha klart för sig. Det finns inga som helst garantier för att de är liksom särskilt själsligt begåvande. Och då ska vi inte ha en massa tyckande. Punkt slut. De sitter där på grund av formalia, och då ska de hålla sig till formalia. Varken mer eller mindre. Det är liksom bara det. Det ska inte vara känslor inblandade där. Punkt slut. Det är också så att spelet går naturligtvis vidare. Det här med att outsourca grejer till Kina och så vidare, det kommer att vara förenat med, ja, att man kommer stänga av, slå av kopplingarna mellan Kina och USA, eller ja, handelskriget kommer att ta sig den, eller det uttrycket, och det i sin tur är naturligtvis ingen jävla höjdare för Ericsson, som sitter då som nationellt amerikanskt säkerhetsintresse och samtidigt äger bolag ihop med den kinesiska staten. Det kan till och med en svensk förstå. Det kommer inte bli sådär helt lyckat vad det lider, helt säkert. Och som jag sagt några klipp nu, så är det ju så att när det blir så här så ökar ju då så här andelen desperata åtgärder, och det kan vi se nu när, ja, hela Stockholm står i lågor, höll jag på att säga, men hela Kalifornien står i lågor i vart fall. Och
Och ja, det är ju sånt som kommer naturligtvis att ta bort fokus från det som egentligen är frågan och de ämnen som man måste, eller människor måste koncentrera sig på. Och ja, det är ju den typen av dramatik som kommer. De här livstidsdömda, eller säga morddömda, eller säga, men dödsdömda i Saudi har då fått straffet omvandlat. Och ja, vad ska vi säga? Naturligtvis gick ju då Turkiet i taket, men det här är koordinerat mellan Turkiet och Saudi. Saudi sekulariserar jättemycket. Turkiet försöker samla ihop muslimerna för att ena islam då på något sätt. Och då måste Erdogan verka lite mer extrem än man kanske har gjort. Turkiet har inte verkat så där särskilt extremt, och annars kommer det att bli så att säga fraktioner som kommer att fortsätta ställa till problem. Alltså det är bara islam som kan hantera islam. Det kan inte någon annan göra. Det, alltså då måste man ta till dumma metoder. Och då menar jag dumma verkligt in en intellektuell mening. Det kommer alltså inte fungera. Alltså det är en jättestor religion och folk måste faktiskt få tro på vad de vill. Det här går att lösa genom sekularisering och det är enda vägen. Och det är precis vad man håller på med nu. Ingenting annat. Det kommer inte bli sunnisekteristisk extremism i Sverige. Helt säkert är det så. Vi kan väl konstatera att Khashoggi-familjen är glada för att det inte är några dödsstraff och tycker det var en rättvis dom. Och så att säga, de domarna kan väl stå en stund då tills det möjligen visar sig hur det egentligen har gått till det här. Och som sagt, innan dess att det har kommit fram något lik så kan man väl i alla fall inte utesluta att han fortfarande lever. Man ska i vårt fall inte förkasta den möjligheten intills dess. Med tanke på att det trots allt är underrättelsetjänster inblandade i det här. Och i det här fallet både turkiska och saudiarabiska. Även om de förefaller spela på olika sidor i det här spelet, vilket ändå måste anses utgöra en del av principen. Det är ju inte så att varken Mohammed bin Salman, han är ju faktiskt ganska väl bekant med Donald Trump, och det ser väl inte sådär mer, alltså ganska gemytligt ut när de träffas, ungefär som när han träffar Vladimir Putin skulle man kunna säga då, om man ska läsa bilderna till exempel och sen vad de gör. Och det, man kan väl säga så här, det är inte så att Recep Tayyip Erdogan har glömt bort att han var utsatt för statskupp. Och att han skyller på extremisterna och sunnisekteristiska extremister och Gulenrörelsen. Naturligtvis. Ska han göra. Så är det med den saken. Och ja, man kan väl säga så här. Det vore ju konstigt om de inte hade kommit på idén att göra gemensam sak när de ändå har samma intresse. De har problem med den djupa staten båda två. Det är ju inte så att bin Salmans familj inte är ett gäng egennyttiga banditer. Ja. Som till exempel finns på svenska börsen och allt det här som vill. Men som sagt, det kan ni läsa om på karlnorberg.se. Och att islamistiska terrorister då bränner svenska och norska flaggor som hämnd för den här koranbränningen. Man hade linda in någon koranbok där med bacon och så här och elda på då. Ja, det var ju oerhört sensationellt. Nej men, ja. Vad kan vi säga så här att det blev inget bra det här helt enkelt. Det blir bara sämre. Folk genomskådar den här skiten alldeles för snabbt. Och här hemma avgår stjärnan. Han tyckte att det här blir väl tjurigt nu när han ska svara på. Det kommer bli vargfrågor och det kommer bli berg- och dalbanefrågor och en hel rad andra frågor. Vad gäller Kolmården, Norrköping, Vikbolandet och så vidare. Och han kan ju försöka flytta till månen om han vill. Han lär inte komma undan helt enkelt. Och vad ska vi säga, Edward Snowden kommer att bli friad, Assange kommer att bli friad och de kommer tala om vad det är de vet inför öppen ridå. Så är det också, alldeles säkert är det så faktiskt. Och CNN, vår kära Expressen-kollega, är ju då vad den är, och där kan man säga, där är det mest tydligt hur illa det är. Och det gäller väl här hemma också då. Expressen är ju extremt yviga i de här sammanhangen. En
liten anekdot som är rolig. Det är att Sputnik har börjat lägga spår. Det har de gjort ett tag. Och det är lite som de här Q-lekarna, det där Q som finns. Det här är lite samma sak. Det, man döljer en, eller det ligger en länk i en artikel till exempel. Och artikeln kan börja med en bild. Bildsättningen är ofta det, som den här helikopter hangarfartyget. Det är ofta en sån grej. Det, och det finns det då i anslutning till Libyen till exempel, brukar den dyka upp då. Och ja, den där köptes av Egypten och sen sålde ryssarna direkt. Det var ryssarna som skulle köpa den först och sen så, men ryssarna sålde istället ryska helikoptrar som passade på den där. Det gjorde de då. Sen, så det, ja, men så det finns liksom hela tiden. Det här är spår då, då. Och det här spåret som var igår, det var en kryssare som blev, sänktes då utanför Norge. Och ja, det var ju lite sådär hit och dit, men i den här så fanns det då en länk med till en artikel om upptakten till det andra världskriget, och där handlar det då om till stora delar om Sveriges roll i det här. Och samtidigt som det här händer så händer massa saker med de här bunkrarna under Oslo. Och ja, och funderar man lite på det här kan man ju säga, kan man ju då tänka sig så här, att då kan det väl vara så att om nu, ja, så att säga, Hitler tillsattes av City of London och Wall Street då, de här intressena, och så framförallt då, ja, investorintressena, då kan man ju kanske tänka sig att de hade en målsättning med det här då. Och målsättningen var ju den gamla vanliga då förstås, att det handlar om naturresurser och ekonomi. Och vad blir då det gamla vanliga? Jo, det blir naturligtvis Sovjetunionen då, eller Ryssland då. I det här, det är ju där hela tiden det måste hållas mot. Och ja, då kan man väl tänka sig så här, att då är det svårt att värja sig från intrycket av att det inte finns någon form av tanke, eller så att säga sammanhållande tanke, bakom invasionen i Norge och Operation Barbarossa, alltså, alltså Hitlers anfall på Ryssland. Och det är naturligtvis så, om man håller på att titta i det här och jämför tidsaxlar då, så kan man väl säga någonstans så här, att de här jävla bunkrarna måste ju ha byggts någon gång också, och där bygger man ju inte på 5 minuter. Om man jämför då bygget med Muskö örlogsbas till exempel, och så börjar man planera den här då för att vara atombombsäker, och ja, alltså kalla kriget anläggningen number one i världen liksom. Bara man gjorde typ världens längsta biltunnel, eller i alla fall Europas längsta biltunnel, bara för att komma dit med bil då, ända till, ja, farstukvisten på den här basen då. Och det var det ju 19 år tog det att bygga den här basen. Men om nu tyskarna invaderade Norge 40, så, och det är jättemycket bunkrar under, och de där får man inte vistas i, och det går inte liksom, de kommer inte, de är där, men det går inte, och ingen får titta, och alltså det är, någon ska fyllas igen nu och sådana här grejer då. Men ni vet, det är enorma ytor i det här. Och det kommer man inte kunna förklara med avseende på byggtider och sådana här prylar. När har det här skett då? Vem har gjort det här? Och vet ju vi då att Svenska Bergsingenjörsföreningen har alltid varit en flitig grävande part i de olika frågor. Och en av medlemmarna i Svenska Bergsingenjörsföreningen, det var den här Herbert Lickfett då, Europas farligaste man, som dessutom var då styrelseordförande för Norsk Hydro, och ja, var representant för svenska IG Farben också. Det här IG Farben då, som vi nämnde tidigare, finns med i statsoffentliga utredningar 1909-20. Det är samma. Och ja, det ligger ju i alla fall i farans riktning att det har varit några inblandade i de här grävningarna, kort sagt. Och det ser ju inte så snyggt ut om det här har varit, så att säga, känt, det här anfallet, långt tidigare, att då så att säga Sverige visste om Operation Barbarossa innan. Alltså Julin Landfelt då, som var attaché i Berlin, han kände ju till den innan, och man varnade på de allierade, och de gjorde ingenting av någon anledning. Fan vad konstigt. Ja, och det här, det är ju liksom, det var ju inte så jättekul till exempel för Sverige, eller för särskilt då investorintressena, att det kommer fram att man har vetat att den här, och att man till och med kanske är då, eftersom man ändå har varit insyltad så mycket med
de här intressena. Vilket då framgår i den här länkade artikeln i Sputnik. Att de svenska intressena, ja, har ju betett sig som de har gjort då. Och det här med att man skulle då undandra, varför skedde invasionen, man skulle undandra en bo, eller man skulle se till att det var öppet och skeppa ner saker vidare. Fortfarande, det var ju det man sa då. Men malmtransporterna gick ju i huvudsak på Östersjön och till och med i skydd i, så att säga, i svensk skärgård. Så det är liksom inte riktigt så där, det är inte riktigt stringent om vi är lite snälla då. Men det är i alla fall som det är, och det här kommer naturligtvis att komma fram. Att Brennan hade, för den CIA-chefen, hade en egen budget för att hålla på med de här Trump-grejerna då, en svart budget. Alltså det, ja, så får man väl inte kanske göra då, det måste vara lite olagligt kanske då. Och det är sånt som kommer att komma fram. Men det är ju ingenting som man behöver åtala Brennan för i det här skedet, utan det är bara att låta dem tro att nej, men han är oskyldig. Han är precis som Tregaudi säger, han är ju liksom ändå bara ett ord, en stavelse, en kommatering. Borta från att gå från att höras upplysningsvis till att bli måltavla för brottsutredning. Det är ju ingenting som skiljer, det går så fort. Så det behöver man inte vara så gnällig för. Helt enkelt. Det går snabbt att ändra på den saken. Och varför är det ingen corona då i Afrika? Ja, det finns ingen ekonomi som behöver ge sken av att krympa. Helt enkelt. Det är inte svårare än så. Och det är och förblir en chimär i den delen. Huruvida den är virologiskt farlig eller inte, är ju underordnat problem i de här frågorna. Och som sagt, Sverige har, eller AstraZeneca har avbrutit sina tester då. De vill inte skriva på något ansvarstagande för effekterna av det här. Såklart. Och när de gör det, då går aktierna på Nasdaq ner. Nasdaq finns i USA, i Sverige och i Baltikum, ska det väl tilläggas då. I New York alltså. Och ja, vem som äger vad där, det är som det är också såklart. Och har alltid varit. Och då lägger Kina ett förslag på begränsningar av massövervakning, gör de igår då. I tisdag går det. Och det är ju naturligtvis ingen glädje för väst då, helt enkelt. Och ja, Sverige är ju vad det är. Och Ericsson har samägande med kinesiska staten. Det vet den kinesiska staten helt säkert. Och de vet helt säkert vad Ericsson håller på med. Och de vet helt säkert vad Huawei håller på med. Och nu lägger de det här förslaget. Kom igen nu. Nu är det inte svårt faktiskt. Och de vet vad ABB är för någonting. Och ja, vi ska väl inte så att säga peka finger vad var det vi sa. Men det kommer i alla fall bli precis som vi har sagt. Det är bara så. Och det kommer inte att hålla. Det kommer inte bli Ericsson och deras ägare som kommer att bli oinskränkta ledare på planeten, eller diktatorer på planeten. Det kommer inte att hända, helt enkelt. Och det är lite komisk detalj. Kan vi väl ta en anekdotisk grej här. Att det fanns en amerikansk president som heter Harding. Han lär ska ha varit den absolut sämste och mest korrumperade presidenten någonsin. Han var då efter Woodrow Wilson. Och lustigt nog, samtidigt som honom då, fanns det en svensk envoyé då, alltså en diplomat i USA då. Och han var en sån, det här var i början på 20-talet. Han var en sån som såg till att, så att säga, kontaktytorna ökade dramatiskt. Han hette Wallenberg, såklart. Axel Wallenberg hette han. Och ja, han satt i Stockholms Enskilda Bank och så vanligt, hela den här vanliga räckan med grejer. Och ja, han lyckades bygga upp det samtidigt som USA hade den mest korrumperade presidenten någonsin. Är inte det lite gulligt, så säg. Jag tycker ändå att det är lite tjusigt eller signifikativt för var vi befinner oss just nu då, kan vi väl säga. I USA igen, så ja, det kommer, som vi sa, det sa vi för över 10 år sedan, sa vi att det kommer att bli
rätt så bråkigt där också i alla fall. Men det kommer inte gå så där. Men bråkigt kommer, alltså, tjafsigt på regional nivå kan det vara. Men inte någon krigs, det kommer inte kunna bli. Det finns inga sådana parter. Så det är naturligtvis. När det kommer till kärnkraft då, som vi är inne på till och från, så är Kina klar med en ny generation reaktorer som inte kommer att vara kopplade till Westinghouse till exempel. Och Westinghouse, det är ju ABB och Westinghouse, det är samma i Västerås där, det är samma företag som ABB kopplat. Och ja, det är naturligtvis den delen med Kina. När det kommer till ABB Siemens i Finspång, så har man sålt utrustning till Iran mot, strid mot gällande sanktioner naturligtvis. Och man har försökt störa uranriktningsprocessen i Natanz-anläggningen. Det gick inte så bra då, och ja, det är väl uppenbart naturligtvis. Det är samma jävla minsta gemensamma nämnare hela tiden. Det kommer tillbaka om och om, om igen. Och vi håller på med samma namn om och om igen, och det är alltid bara lika. Och en intressant grej i den här MK Ultra-historien till exempel, det är någonting som är styrt och kopplat till Allen Dull i hur stor utsträckning som helst. Det är bara så. Och att Sverige har haft det utbildningsväsende vi har haft, det saknar naturligtvis inte kopplingar dit heller. Och att EU är ett CIA-projekt är naturligtvis någonting som vi har rabblat fram och bak och ut och in hur många gånger som helst. Så det är ingenting att säga egentligen. Och man har försökt styra mänskliga hjärnan hur länge som helst. Och att Kina försöker bygga ett spioncentrum i Iran är naturligtvis att man inte vill att de här grejerna från Sykes-Picot, Balfour och Lausanne ska fortgå eller återupprepas vidare. Det är alltså det som har försatt oss i den här situationen vi är i nu, och jag tror vi har förklarat det många gånger. Det är bara att söka på bloggen i sökrutan om det är någonting ni tycker är oklart alltså. Och AstraZeneca går åt helvete på börsen. Det är väl med viss naturlighet. Här hemma pratar vi om Fredrik Reinfeldts son. Det är ju ja, som det är, och Ingves massiva nödhjälp blev bara till storbankerna. Det hade ingen kunnat räkna ut alls. Och som sagt, städerna ska upphöra, och ja, vad kan man säga? De produktiva enheterna kommer ta hand om sin egen produktiva nytta själva i en större utsträckning på sikt. Det ska man väl ha klart för sig. Och när SEB säger att det finns ingen börsbubbla, ja, då är det väl som det är. Och man kan ju säga så här, att när Ryssland säger att det kommer inte bli några mer samtal innan valet mellan Vladimir Putin och Donald Trump, då innebär det att man anser sig vara färdiga i den delen, att man nu så att säga kan se till att motverka interferenser i den innevarande utvecklingen fullt ut. Nu är manegen krattad för det som komma skall. Helt säkert är det så. Så det var mycket betryggande att höra en dag som den här då. Och ja, vi har så att säga redovisat det här på Facebook-sidan och på bloggen då, med historien om den här kryssaren som sjönk och hur Sputnik leder sådana här tanketrådar som Q gör nu. Och det är nog ett bra sätt, eftersom det handlar mycket om att ni måste söka informationen själva. Och det är ju när ni gör det ni får de här aha-upplevelserna som liksom sätter sig i barkarna, järnbarkarna alltså. Inte segelfartygen nu. Och inte någon på något trä heller. Alltså. Så. Och ja. Ni. Titta noga på det där. Det är inte svårt. Kryssaren tar man ju lätt då, till exempel på att. Jag menar. Det är kryssaren som är där på bilden. Och det minsta man kan göra är väl då liksom man ser namnet på honom. Då, sådär. Och när man ser namnet på honom, då får man ju
kan man ju titta om det finns några bilder på några mer. Och då ser man att det är inte samma båt ens. Hur fan kommer det så att de inte klarar att göra en Google-sökning ens på Sputnik? Det är klart de gör. Ja, då vill de något annat alltså. Ja, så tittar man, så får man titta då på de här länkarna. Så kommer man ju bara följa det här spåret. Så kan man ju liksom se att det här landar ju något helt annat. Alltså. Det är som en liten följelek liksom. Ja. Och man tar det för vidare då från ryskt håll att en amerikansk signalspaningskärra då och en gamla vanliga korpen ut och flaxar naturligtvis och signalspanar hejvilt, det torgför man här nu då för att dra uppmärksamheten till Sveriges roll i de här grejerna och man tycker väl att det är viktigt antar jag. Att man tar upp att Palmeåklagarens presskonferens ska bli utredd eller granskad av JO är ju någonting som kan vara både fågel och fisk i och för sig då, men det som allra minst kommer upp det är ju Thulehuset i vanlig ordning och sen är vi inne på den där banan igen. Så hur de än vrider och vänder på sig nu, de kommer aldrig kunna komma undan på det sättet. Det kommer alltid fram i samma sak. Det kommer alltid komma till Maxwell, det kommer alltid komma till Hambrobanken, det kommer alltid komma till familjen Palme, det kommer alltid komma till Skandia och Wallenberg-familjen och så vidare allt det här. Old Mutual, Sydafrika, Cecil Rhodes, Indien, kommunismen, Palmedutt och så vidare och så här. Det är som sitter ihop, det är samma. Det är ingen skillnad. Och katten Thule ute i lådan skrev jag, då tyckte jag att det går inte att missa helt enkelt. Och när Donald Trump blir nominerad till Nobels fredspris, för att skapa fred mellan Israel och Förenade Arabemiraten, och USA då är det vad det är. Det small ju direkt, någon var ju jävligt missnöjd med det här, naturligtvis. Men Netanyahu han säger ju trots allt att det finns ingen demokrati i Israel. Här är det den djupa staten som bestämmer. Det är någonting som Donald Trump också säger. Och eftersom Förenade Arabemiraten köper just de här signalspaningsplanen som vi just nämnde. Korpen alltså. Ja, Global Eye-systemet. Eftersom de köper dem just av SAV så kan det nog antas ligga i farans riktning att även Förenade Arabemiraten har ett inslag av djupa staten i sig, faktiskt. Det är inte så jävla mycket att diskutera egentligen. Och Nobelbevistantan där, det är ju fan bortom pinsamt alltså. Helt enkelt. Så. Och det här blev inte så jävla kort. Och återigen då, först som sist brukar jag ju säga, tack för allt bistånd. Som sagt, att ni följer YouTube-kanalen, ber era vänner prenumerera, det är viktigt alltså. Och att ni stödjer på Swish och Patreon i form av gåvor och bidrag, det är jättetacknämligt. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se, använd sökrutan. Det finns rätt mycket artiklar, om vi säger som så, med förklaringar och förklarande ingresser alltså. Och med det så får vi väl anse att det här lilla korta myset är till ända och sen får vi se om vi klarar oss ända till fredag. Vi måste titta på det här igen. Okej, trevlig onsdag.